Spana har besökt projektet Kännbart som håller i workshopen att uppleva ett museum utan att se eller höra. För att ta reda på vilka är de största problemen när man som dövblind besöker ett museum. Ja, alltså det största problemet är ju att jag inte har rätt till LSS. Alltså jag har inte rätt att få någon ledsagning. För att kommunen tycker ju att jag inte har behov av det som varken ser eller hör. Och då kanske jag inte heller får dövblindtolk från tolkcentralen. Vilket innebär att ja, går jag ändå in själv på ett museum utan, alltså att jag bara använder min käpp. Då blir jag ju väldigt nervös direkt. För att det är ju en ny miljö för mig. Jag kanske aldrig har varit där och då vet jag ju inte hur jag ska orientera mig i rummet. Ska jag gå runt själv? Det kanske inte finns något ledstråk inne på museet så att jag har någonting att förhålla mig till med käppen. Det kanske inte heller finns någon markering när trappor startar och slutar. Och ifall det är pelare så finns det risk att jag går in i pelarna och krockar och ramlar. En sån grej blir man ju lite nervös över. Och så vill jag fråga receptionen någonting så kanske vi inte kan kommunicera med varandra. Och då kanske receptionspersonalen blir osäkra och ibland så struntar man ju och frågar dem hur det ser ut inne på museet. Och det kanske inte heller finns en taktil karta över hur lokalen ser ut. Deltagarna på workshopen får testa hörselkoppar och blindglasögon. Men hur är det egentligen att uppleva en utställning när synen och hörseln kopplas bort? Det är väldigt stökigt faktiskt. Det är svårt. Och även om man har sett objekten innan så är det svårt att förstå hur de ser ut. Det är till och med svårt att förstå om man sätter fötterna någonstans. Det är ju inte förrän man gör det här som man förstår hur det måste kännas och inte kunna se ordentligt. Och det är svårt att sätta sig in i utan att göra den här övningen. Så det är bra. Svårt att få en överblick, tänker jag. Alltså, ja. För oss är det så självklart att man ser liksom överblicken, men de ska liksom få detaljer och så försöka få en överblick. Det blir jättesvårt. Vi såg ju lite grann, ja. Så man hade ju en liten syn då, men det mesta är ju känsel och så. Och så får man ju lita på ledsagaren, ja. Såklart. Vad är det som är bra att tänka på då om man som museum vill jobba med den här sortens tillgänglighet? Vissa museum har ju teckenspråk redan. Det finns ju teckenspråksfilmer och sån information. Det tycker jag är jättebra för mig. Så det skulle jag önska att fler museum hade.